Jo, här är min raket. Skoja. Nu ska vi bygga riktigt. Ja, hallå, jag är tillbaka nu, men hörni, tack så sjukt mycket för 11 prenumeranter. Och jag vet, det står skitfult där uppe, men om ni kan se det. Men i alla fall, tack så sjukt mycket för 11 prenumeranter. Väldigt kul. Och ja, jag ser att den brinner där borta, men i alla fall, är ni redo?